Hej kompisar. Olivia. Vi tänkte prata om inte hela områden tror jag inte, alltså för det blir jättelångt, men typ hemstallen idag. Och vi tänker, eller jag tänkte, och Olivia hängde på tror jag, att vi tar och åker till varje ställe där man kan ha ett hemstall och pratar om vad vi skulle vilja uppdatera precis utanför hemstallet typ. Alltså jag tänker, det finns ju till exempel ett hemstall på Sydhoven, då blir det lite mycket kanske om vi ska prata om allt vi tycker att de skulle kunna ändra på Sydhoven liksom. Ja. Så precis runt hemstallet och så, tänker vi. Mm. Ja, Olivia, i Morland. Vad tycker vi om Morland? Alltså, det har ju blivit finare från när jag började spela. De har ju pillat här liksom. Ja. Men alltså, jag är lite så här, i och med man kommer hit som, ja men för en typ ridsommar. Ja. Det är liksom, jag hade velat ha det lite mer som ett häststall. Jag saknar lite hagar. Visst att vi har två paddockar. Men det är ett väldigt litet stall när det känns som det, det ska vara en ganska stor, ja men typ ridskola, I guess. Ja, alltså om jag tänker ridskolestall i Star Stable på Jurvik, då tänker jag ju på Morland. Det är ju min första tanke liksom. Så och Jurvikstallet är lite mer privatstall typ. Ja, alltså jag hade typ, om jag fick bestämma, nu handlar det här ju bara om våra åsikter, men om jag fick bestämma och det var lika lätt att bygga och koda i Star Stable som det är. Alltså vi föreställer oss att det är lika lätt att bygga i Sims som i Sims. Och jag förstår att det inte är det. Så ingen behöver bli arg på mig. Jag bara, jag jobbar faktiskt jättehårt och det är jättesvårt. Alltså det är inte det jag menar. Men nu tänker vi, om det skulle vara lika lätt att bara bygga upp saker på Star Stable som det är att bygga någonting i Sims, då hade jag velat flytta. Alltså det här är ju liksom ett vandrarhem eller vad man ska säga. Typ övernattningsställe. Jag hade velat ha såna här, de brukar kalla det för engelska boxar va? När det är som en box så kan hästen stå och titta ut. Ja. Och varje häst har en egen. Istället för ett inramat eller vad man ska säga, stall med fyra väggar. Och så är det en stallgång i mitten och så är det boxar på varje sida. Typ som de flesta, alltså de flesta stall har. Så skulle jag vilja att varje dörr här då skulle vara liksom en ingång till en box. Och så hade de ridskolehästarna här typ. Ja. Och sen så skulle det fortsätta, för här borta är det ju bara, här är det ju bara fönster. Alltså det här är en så konstig del av byggnaden tycker jag. För här borta ser det ju verkligen ut som rum. Där man kan sova antar jag. Och här är det typ stall-ish. Ja, det är det som är lite märkligt. Men då skulle jag vilja ha, man kanske skulle göra det lite längre då. Så att man hade plats för kanske 10 hästar här. Och det skulle vara, det kunde stå NPC-hästar där eller vad som helst liksom. Och så skulle ett av de första uppdragen man gör sen kunna vara att man behöver typ hjälpa till att mocka hos ridskolehästen eller vad som helst. Jag saknar lite att det här var mer inramat innan. Nu känns det väldigt öppet, för att det är ju liksom det är så här det ser ut när jag får en bugg i Sims som gör att hälften av mitt staket försvinner och det bara är öppet. Jag blir så arg varje gång det händer, så att det slutar med att jag typ slutar bygga staket. Nu försvann det med senaste uppdateringen på Sims. Ja, jag förstår vad du menar, att det känns som att det är många som kan göra en avstickare. Ja, det känns ju inte säkert här. Vi släpper ut en hop nybörjare här och de är inte så bra på att styra hästen och kontrollera hästen, och sen så har man en så här liten matglad ponny. Så ska man trava på fyrkantsspåret här och ponnyn bara och så står den här och äter gräs istället, och så måste den stackars ridläraren springa hit och hämta Putte för att Putte har gått ut och tagit gräs. Ja. Nej men jag vill behålla den här paddocken här, men jag skulle vilja ha lite bättre staket, och sen skulle jag vilja ta bort den här vagnen. Ja men att man städade upp. Ja, det är väldigt rörigt. Och sen lägga hindermaterialet ordentligt liksom i hörnet. Alltså jag vill bara ha ordning och reda överallt. Alltså det kliar i mig när det ser ut så här. Och sen liksom, men som sagt, ett stall här med såna här boxar som är, att varje häst har en egen ingång liksom, och så kan de stå och titta ut här. Oh, vad gulligt det hade varit. Vad tycker du om min idé? Jag gillar den. Men jag tycker, ja men affärerna här tycker jag är mysiga, så de kan vara ja men kvar liksom. Och
Alltså i de här stallen, visst, de har fått en uppdatering och de har blivit jättemycket finare än vad de var, men jag hade gärna sett att ja, men det faktiskt var boxar istället för spilta. Det också. Och att det står en grep in i den här spilta. Ja. Det är verkligen så här, typ bland det första du får lära dig när du håller på med hästar. Och jag tycker inte att det här, här är också en grep. Och det här, den här avskiljaren mellan spiltarna här, det enda jag kan se är hur en häst kör in huvudet där och fastnar och hänger sig själv typ. Ja. Och nu blev det väldigt hemskt, men alltså hästar är så bra på att göra sig illa. Och så den här sopborsten som står åt fel håll här. Alltså det räcker med att någon går nära där så får de en sopborste i huvudet. Alltså jag skulle göra det lätt, för jag är ju så himla klantig. Det står grepar, alltså det står tre grepar här inne som bara står utspridda. Här står det liksom en pall. Och jag hade hellre sett, ja men som du sa, boxar, och att det var ett tagligt uppdrag att sopa stallgången här. Ja. För det här. Det kliar lite i fingrarna. Alltså stallet är så fint. Men jag hade hellre sett att det var lite mer, ja men boxar, och sen att hästarna faktiskt hade ett fönster var i boxarna, för det här känns väldigt jag vet inte. Alltså det känns typ som en lada när någon bara har slängt upp lite spilter typ. Ja, och jag hade gärna sett att de gjorde stallen typ lite större. Mm. Just, alltså så man kanske kunde ha typ en uppbindningsplats säg här, och eller två. Så ja, men de som rollar eller om man har event, att man faktiskt kan nyttja dem. Men det gäller ju alla de här stallen. Ja. För alla ser ju typ likadana ut, det är lite olika hästar i dem bara. Ja, nej, men att man gör det här lite större. Halmbalen, varför ska den ligga här? Ja, det är väl hö egentligen, men nej, det där är halm. Det där är inte kärligt som hästföda. Nej, men kanske om man har tjocka skettisar som bara behöver bukfylla. Det är en pant här. Så, när ska kossisen få gå i hagen med sina kompisar egentligen? Hon har stått här jättelänge ensam. Men ja, just om vi pratar om specifikt Morland då. Och här har vi ju Lifetime-shoppen. Mm. Eller bonusbutiken. Har du sett vilken stor butik det är? Eller alltså vilket stort utrymme det är bakom henne? Honom, jag vet inte. Hon har jättebra med utrymme, ja, där. Ja, men det är väldigt, väldigt tomt. Ja, det är inte så bra. Väldigt så här inboxen. Det är en sak som jag stör mig lite på. Det är att brunnen är här. Jag hade hellre sett att brunnen stod till exempel här i hörnet. För nu är den verkligen mitt i. Alltså det, jag vet inte. Det blir lite trångt här. Om man ska ha en brunn, att man gör det här området större. Mm. Och så sätter man brunnen i mitten. Och så gör man liksom som dekorationer runt brunnen. Liksom, att det blir lite mer. Ja, det här området då, alltså jag tänker, här är det ju verkligen ingenting, och jag tycker att det är jättemärkligt att det inte finns ett försäljningsstall i Morland. För jag vet inte om du minns det, men innan de uppdaterade Morland så fanns det byggställningar och grejer här. Jag har något minne av det, så antingen har jag sett bilder eller så och spelar jag. När det kom så var vi jättemånga som bara, åh, de håller på att bygga ett försäljningsstall, men så kom det liksom aldrig, alltså något riktigt. Nej. Och det är lite märkligt. Och vad är grejen med de stängda fönsterluckorna? Det är ju bara svart där inne, för det finns ju liksom ingenting. Men det hade ju varit mysigt om det hade varit ett stall där, så kan nästan ha, jag vet inte, alltså. Men alltså det är så mycket plats som, ja, som inte används till någonting. Här hade man ju också kunnat ha boxar liksom. Och här hade man kunnat ha typ hö. Ja, men typ någon redskapsbord och ja, men typ att man ska springa in sig i den här dörren och så ska man hämta sina borstar och hovkratsar i första uppdraget. Eller, alltså, hitta sadelkammaren och hitta hästen man har fått lånas utrustning. Typ som det är på ett riktigt ridläge. Eller de ridlägena jag har varit på när jag inte haft med min egen häst, har det varit så här att man har fått veta namnet på hästen man ska rida på. Och, eller ponnyn i mitt fall. Jag har alltid fått en ponny. Och sen så fick man gå och leta reda på den hästen eller ponnys utrustning i sadelkammaren. Det var ju jättekul tyckte jag. För jag vet att jag på ett ridläger jag kom på så fick jag reda på en ponny som heter Mini. Och hon var, de sa att hon var en shetlandsponny, jag vet inte. Alltså jag tror mer att det var någon korsning. Hon var typ 1,20 kanske. Och då gick vi runt, för att när vi kom dit, vi kom ganska tidigt, vi gick runt och tittade lite så här, för det var liksom som en så här länge, och så var det sadelkammare
i ena hörnet och det stod öppet där, så vi tittade lite så här, och så minns jag att min mamma sa, hon bara, det där är en liten sadel, den hästen får säkert du ha. Jag bara, mm. Och så fick jag det. Det var roligt. Men här skulle man ju kunna ha då, alltså värdshuset eller vandrarhemmet eller vad man kallar, där man sover över liksom. Och hur mysigt hade det inte varit om man kunde gå in här, och så här inne så hade det funnits typ som en liten typ klubbstuga eller vad man ska kalla det, alltså Bobcats eller Bobcat Girls klubbstuga, där de hade sina färger, alltså det här rosa och väldigt så här, ja, typiska Bobcats. Och så hade de kunnat ha sin ett skåp med priser och grejer och så här, och lite soffor, och det kunde ligga lite tidningar där man kunde läsa typ så här, alltså, och så kunde det vara värdshus då på övervåningen. Ja, men bara så här lite, ja, men mysiga. Mm. För det är så mycket prat om deras ridklubb, men alltså, man ser inte jättemycket av att de just är en ridklubb. Och det hade, nej, jag tyckt var mysigt. De står ju mest ja. På sina platser liksom. Och sen finns ju hela Holdsworth och allt här bakom, ja. Och champet och så. Men jag tänkte, det hör ju liksom egentligen inte till hemstallet. Jag tänkte precis utanför hemstallet, ja. Bara. Ska vi åka till Fort Pinta? Ja. Och det är en pantar. Nej, men, och just hagar saknar jag. Ja, många. Verkligen. Du bor i Fort Pinta, Olivia. Ja, just det. Ja. Gå ut igen. Det ringer hem härifrån. Men jag tänker, alltså jag hade velat ha, ja, men så att man kunde se några hästar slog in och några gick ut liksom så här. Det kunde vara ett dagligt uppdrag att man skulle ta in ridskolehästarna från hagen på kvällen. Ja. Eller ja. Det behöver inte vara kväll när man gör det, men ja, här då. Jag tycker mitt inte det här känns pinta. Det känns inte stalligt. Nej. Alls överhuvudtaget. Det känns som man bor liksom han typ. Här är ju samma sak. Alltså det är ju likadant in i hemstallet. Det är ju de här greparna som är slängda. Och det är strö på golvet. Mer och plats och lite boxar. Mer ljus. Alltså det är väldigt mörkt. Vad mer här? Här har du ju ett försäljningsstall precis. Utanför dörren mer eller mindre när du kommer ut. Nej, jag vet inte vad man skulle göra här, för det känns... alltså, det är ju en borg. Ja. Och jag känner typ... Jag hade velat ha lite lägre längor, typ. Det hade känts lite mer borg... Jag tänkte säga borgligt, det var inte det jag tänkte. Men alltså, att det var typ en våning på stallet bara. Men jag tänker typ lite mer, om man säger typ medeltid-ish. Jag skulle vilja ha hemstallet mer i den här, vänta, där är så mycket grejer för. Men här, alltså om du tänker det här som är mellan här. Ja. Och att varje ingång var, alltså någon sån här, att hemstallet skulle vara typ här istället. Och sen så hade, ja men, ja, någon ingång här liksom. Och att det var lite lägre och lite mer som en borg. Och, ja nej, jag vet inte. Nej, jag vet inte riktigt vad man ska göra, för att Fort Pinta är ju så, alltså vad ska man säga, typ ikoniskt. Alltså det, man känner ju igen Fort Pinta direkt. Fun fact, jag började spela sätt... var en liten skog här. Ja. Ja. Nej, så på ett sätt vill man ju inte ändra för mycket. Nej. Men samtidigt så är det, jag vet inte, det känns så otroligt ohästigt här. Ja. För att vara ett hemstall. Ja, det är ju ingen, alltså man får ju ingen hästkänsla här riktigt. Nej. Jag kommer ihåg när den här hagen kom hit, när de har gjort om. Och vi var så många som bara, wow, en hage! För att det fanns liksom inte många hagar överhuvudtaget. För att vara ett hästspel så finns det väldigt, väldigt få hagar i spelet. Ja. Nej, men här skulle jag nog vilja typ... Jag vet inte hur, men alltså jag hade typ velat mura av typ från där staketet börjar här. Och så runt... till transporten, alltså så att den här, jag vet inte hur jag ska förklara här, men den här, här har vi en mur, att den skulle liksom fortsätta bort till ingången mer eller mindre, så att den här delen var bara hästdel och så flytta på det här liksom, det här behöver inte vara här, och så skulle det kunna vara hagar här och kanske någon liten paddock, för det är ju väldigt, väldigt mycket utrymme i Fort Pinta som inte används, till exempel här. Här är också liksom ingenting egentligen. Man hästifierar det lite. Mm. Vad ska vi ta som nästa ställe? Eller vill du ta upp något mer här? Nej. Tänker vi här... få ha lite tempo, annars så blir det typ 20 minuter på varje ställe. Ja, oj. Vad har vi nästa ställe då? Nästa är väl typ Steve's egentligen. Ja. Vi åker till Steve's gård.
Och här är väl det stället som skriker mest efter ett behov av uppdatering nu. Med tanke på att de gjorde om hela Silverglade-byn. Och inte rörde Steve överhuvudtaget. Alltså man ser här liksom nytt, fräscht, fint. Och ja, så tittar vi ditåt och då är vi kvar i 2012s Star Stable typ. De har gjort om lite grann här. Men det är ju inga stora förändringar med tanke på hur länge det har funnits liksom. Nej, och jag är lite så här. Ja, men man kommer hit till Steve's för att typ, ja, men lära sig rida lite bättre eller ja, så liksom. Och jag känner, vi har en liten pluttig. De här halmbalarna är ju liksom inte ens uppdaterade. Det blir väldigt tydligt när man ser de här. Det här är ju typ en hage, för de har ju som någon mat. Nu vet inte jag vart du är. Jag är i paddocken i mitten, där folk brukar hänga. Du är inte där. Det är ja, där borta var du. Så det här är ju typ någon form av hage, men jag känner typ att... Det känns mer som en ridbana. Ja, och att det inte kan bli en ordentlig ridbana. Ja, för de skulle kunna förlänga den lite hit utåt, för att egentligen så är det ju bara... De skulle nästan kunna förlänga den hela vägen ut till den här vägen som går in till Silverglade-byn. Ja. Så att det blev liksom en ordentlig ridbana. Och nu är det ju en hage... Nu har vi ju faktiskt fått en hage här bakom, så den är jättefin. Den är jättefin. Den tycker jag verkligen om. Ja, och den är hel. Gärna... Ja. Jättefin. Jag hade liksom gärna sett, ja, men att det kanske var lite fler, lite olika hagar också. Inte bara en enda stor, att det kanske var lite några stycken olika. Ja, och sen att man städar upp de här plankorna och halmen och musfällor. Och, alltså visst, det är del av ett uppdrag, men de behöver ju inte synas jämt. Och sen flyttar hästfrisören skulle jag vilja göra. Alltså jag hade velat göra om hela stallet så att det blev liksom lite större, lite längre. Oj, vad? Jag råkade klicka på hästfrisören. Ja. Den skulle jag vilja flytta på. Och sen det här försäljningsstället. Alltså det känns jättekonstigt att de ska stå här ute i en hage bara. Ja. Jag hade ju hellre sett att det fanns typ ett specifikt försäljningsstall dit man kunde gå in. Alltså typ som ridhuset. När man går, alltså när du väljer att gå till, vänta, jag ska visa. Här, till klubbhuset eller klubbridhuset. Att du fick välja också typ hästsaluhall eller vad man ska säga. Alltså det låter lite konstigt, men jag tror du förstår vad jag menar. Typ hästförsäljning skulle det kunna stå här nere längst ner. Och så kommer man till, ja, men som ett stort ridhus där det stod hästar. Är det Vic som står på fontänen? Jag tror det, det ser ut som klart, att står det där är också. Vic och Nad som står i fontänen. Hej hej, gullis här. Jag tog mig upp där en gång, jag var jättestolt. Nej men Steves. Alltså jag hade velat ha, jag vill inte ha något så här fancy hästcenter här, utan det känns som att det ska vara lite så här, inte, alltså jo, lite slitet, fast inte liksom i dåligt skick, bara att det ska synas att det är liksom lite, ja, men det är använt och han är, det här är arbetarklassens hemstall. Ja. Typ. Och så en liten större paddock här, och sen jag vet inte ens vad de här husen här borta är till för att det, nej, men det ser ut som det är någon förvaring. Alltså det ser ut som ett typ band upp till. Alltså det ser ut som att någon har tryckt det här så fullt med halm att det har exploderat ut genom grunden. Jag tror vi behöver prata om lite logistik här, Steve. Ja, det känns som att Steve, jag vet inte, det kanske är övermäktigt för honom, så han står bara här. Han har fått någon sån här brain freeze typ. Eller vad han heter? Har gått sönder. Ja, brain freeze får man ju avklass. Ja, men det är vad jag hade velat förändra med Steve. Vi hade velat göra det lite större stall, gärna lite lägre. Alltså det är väldigt, väldigt högt med tanke på att man inte kan vara på någon högskola eller något här uppe. En ordentlig ridbana i och med, det är ju typ att man bara... Men att det ska vara... Ja, men jag tyckte det var bra som du sa, arbetarklassens... Ja, men det är liksom här man kan rida om man inte... Om man har mängder med pengar och egen häst, då kan man liksom hyra en häst hos Steve eller gå på Steves... ja, men rida i hans stall liksom. Ja. Vart ska vi nu då? Ska vi till vingården? Vågar vi ens ta upp vingården? Ja. Tror du Nemo loggar in och kickar oss båda från klubben då? Hon har ju makt nu när hon kan kicka folk. Det kan ju för sig jag också. Men vingården är ju Nemos älsklingsstall. Hon älskar ju sitt vingården. Ja, men jag tror hon kommer gilla våra ändringar. Kanske.
Okej, då ska vi till... Vänta, jag ska börja så här. Det är lite märkligt att det inte finns något hos Marley. För man gör ju ändå ganska mycket uppdrag med honom där när man gör hans tävlingar alltså, och så. Men det jag blir... skulle gissa på att det är ju för att Steves och vingården ligger väldigt det nära. Jag skulle säga det... att det blir väldigt ihoptryckt med ett emellan. Ja. Det hade varit mysigt då. Ja, men det hade det. Absolut. Jag kommer springa. Hur snabb, vad är din häst för level? Du är jättesnabb. Malin. Jag är level 9 bara. Oh, min häst är level 11. Malin. Hej Malin. Jag vill bara säga det att jag älskar det här att man rider in genom de här portarna här. Ja. Alltså att det verkligen är som ett... Åh, vad heter det? Inte ett valv, det heter ju någonting. Hej Malin. Där med rosorna på. Jättefint. Kommer inte på vad det heter. Fint. Här vingården, alltså vingården är jättefint. Men det känns lite samma här. Alltså de har bara smackat upp ett stall mitt i alltihopa. Alltså hade... nu har de ju... Nej, det är ju så här. Det är... När man står här så står det Silver Glades Hästsportcenter. Det gör det ju inte. Eller vart då? Under kartan? Ja. Jaha, ja. Det känns ju inte så hästsportigt. Nej. Det var det jag tänkte komma till, att det känns liksom inte som ett hästsportcenter. Nu var det många R för smålänning Olivia här. Ja. Ja. Nej, så jag hade liksom gärna sett att det var lite typ här istället för massa vinrankor. Nu vet jag att det är vingården. Ja, men det finns ju vinodlingar runt omkring. Ja, här är perfekt att ha en paddock. Ja. Alltså en ridbane paddock. En paddock eller att man har typ massa olika rasthagar. Här kan man ha paddocken där man rider. Och sen så här borta så skulle det kunna vara hagar för hästarna att gå i liksom. Ja, men typ rasthagar. Jag tänker att det här är lite så här snofsigare. Ja, och då får ju hästarna bara små grushagar där de knappt kan vända på sig. Ja. Nej, stackarna. Nej, inte riktigt. Men alltså att man har olika rasthagar där hästarna kan gå i. Att man har en paddock, ridbana, och att man liksom att det är lite mer hästigt. Jag stör mig lite på allt ogräs och att det är så ojämnt i marken här. Jag vill bara rensa mellan plantorna. Ja, så för att vara ett gods så har de en väldigt dålig trädgårdsmästare. Ja. Ja, det är väl Agneta och Björn där nere som är lata. Ja. De har ju fullt upp med Abbas comeback nu såklart. Men... Ja, just det. Annars tänker jag. Men alltså just fun det här fact, i det här huset väldigt... stod en häst väldigt länge. Inne här. Oh. Det var Björns häst där nere på vingården. Men det här tycker jag liksom är lite mysigt. Att det är liksom, vad ska man säga? Redskapsbord och här kan man bo... Om man känner för det liksom. Men alltså just det gillar jag. Men jag hade gärna sett att det var lite mer hästigt. Och jag tror typ på många ställen kommer det bli just där. Ja, det känns inte så hästigt i ett hästspel. Nej. Oj. Det är väl vi mest kanske det, liksom. Störde någonting här nu. Sorry. Det här tycker jag är jättekonstigt. Att man inte kan gå ut på den här terrassen som är här. Jag är bakom Vart nu. Vart är du? Bakom. Där det var en trapp förr i tiden. Ja. Där vi hade våra klubbmöten. Det var innan klubbhuset kom. Då stod vi på trappan här bakom. Och sen tog de bort och gjorde någon terrass. Och vi bara, hallå? Det är lite tråkigt tycker jag. Att de har liksom lagt tid på att göra hela den där. Och så kan man inte ens vara på den. Och så de här. Här hade de ju kunnat, jag vet inte, slänga upp mera butiker. Helt ärligt. Det är ju helt tomt här. Och sen hela det här. Alltså med källaren här. Vad är det i resten av byggnaden? Ja, men det här ser ju ut typ som någon form av... där man tar emot gods. Vad heter det? Alltså någon sån här lastkajsbrygga. Ja. Kan man vara där uppe? Ja. Jag vet inte om jag någonsin har provat det. Jag brukar ta bilder här ibland. Så ställer man sig emot så får man en ganska fin bakgrund. Tips från Olivia. Känns tyckte det var roligt att gå här. Nej, men jag vet inte. Alltså, vad är hela den här byggnaden liksom? Ja, alltså... Vad ska det vara i resten? Det känns det nästan som typ... Jag tycker det är en industrilokal. Ja, precis. En industrilokal. Jag får tanke... Alltså, min första tanke varenda gång när jag ser det här
Det är inte industrilokal. Vet du vad det är? Typ tågstation. Brandstation? Ja. Det är det jag tänker på. Det är det där. Det där. Nej, men hagar, paddock, lite mer hästigt. Det är det jag hade velat ha här. Ja. Och sen så kan man ha en stor gräshage där bak där det faktiskt är gräs och bara tomt. Och med för att, alltså, det finns ju vinodlingar lite överallt runt omkring. Det behöver ju inte vara precis här uppe också. Man ser ju att det är en vingård ändå. För att du måste ju rida förbi vinrankorna mer eller mindre för att ta dig upp här på. Vart precis. Ska vi nu? Vart vill du åka? Ska vi ta Veilig så är vi klar med hela... Nej, Veilig Figge. Förgrave också. Ja. Okej, okay, vilket tar vi först? Veilig. Har du haft hemstall överallt? Jag tror inte jag har bott på... Jag tror inte jag har bott i Dundrull. Jag gjorde det när det öppnade, minns jag. Men jag har inte flyttat tillbaka dit sen. Jag bara plockar lite pant här. Det är lite skräpigt här ute. Jag vet inte vem som bor här. Det här är ju ett jättemysigt ställe. Ja. Och jag hade liksom bara velat mysifiera det lite. Det känns lite tomt och väl öppet typ. Jag hade gärna haft mer. Alltså jag tycker ju att Hollow Woods behöver en uppdatering. Ja, alltså det själva... har de väl sagt att de ska göra också. Och då menar jag inte Veilig här, utan jag menar Hollow Woods härifrån och till typ kvarnen. Jag tänker att det här är ju som ett sånt här mysigt inackorderingsstall där alla bara älskar sina hästar och älskar att rida. Och... Det är hit man flyttar efter att man har sålt sin tävlingshäst, varit borta från hästvärlden ett tag och sen köpt en fjording och bara vill mysa med sin häst typ. Då flyttar man till Veilig. Ja, men alltså lite så att det bara ska vara mysigt och att man alltså få fram den känslan lite mer med fler hagar, kanske någon liten paddock där man kan rida ihop. Jag gillar inte riktigt att det är sån sluttning här, alltså att det bara är liksom brant. Jag hade hellre haft det lite platt här precis bakom. Alltså vad är det här för sten? Alltså, här bakom istället för det här hade det kunnat vara en paddock, hagar. Att man tog terrängtoolet i Sims och plattade till lite här. Jag är så dålig på att använda det. Jag gör alltid typ gropar eller typ sådana här toppar. Så här, exakt så här ser det ut när jag försöker göra terräng i Sims. Nej, för jag vet, vi hade ju ridläge här och då hade vi hagen här uppe. Ja, och det var ju dödsfall här. Jag råkade ut för det. Jag gled ner här medan jag höll min häst och så tappade jag hästen. Och, ja, det gick inte så bra. Nej, så... Ja, men för att det är ju så här perfekt just läge med Hollywood så att man bara kan så här, ta en mysig skogsridtur liksom. Jag måste dock säga att jag älskar hur det blev när de uppdaterade det här vid Veldel. Ja, så jag tycker att själva området är jättemysigt, men jag vill bara ha, alltså det här känns det så väldigt väldigt öppet. Jag hade velat ha mer, alltså det låter kanske jättekonstigt, men typ mer träd, större träd, så är det här trädet jättestort, men alltså uppdaterade träd. För jag antar att de kommer göra det om någon uppdaterar Hollow Woods liksom. Ja, men det tror jag. De har ju sagt att de ska göra det, så det kommer väl Jag hade gärna sett att de flyttade undan de här, just de här två husen. Det är ju en butik här, och vad är det i det här huset? Det är inte ens något här, va? I det här huset här? Nej. Att de kunde flytta undan dem så att de låg antingen på andra sidan, typ här borta vid Farah på något vis. Alltså där är ju en stor bergsknall. Den behöver ju inte vara där. Alltså jag menar inte hela det här, utan den som är precis bakom huset. Och så hade man kunnat ha typ en hage här nere, nedanför fiket. Då kan man rida hit, släppa sina hästar i hagen och sätta sig på fiket. Vad tror du nu? Ska vi till Fergra nu? Eller vill du ta upp något mer här? Nej, jag vill bara mysifiera. Mysifiera. Mot Fergra. Byn Fergra. Dritt. Sen finns det ju massa andra ställen som typ, eller massa andra, men alltså stall-ish, men som man inte kan ha som hemstall. Det är det som är tanken med det här. Alltså de ställena man kan ha som hemstall. Ja, så inte någon kommer bara, ni glömde det som är på glömda hedarna. Men nej, där det är man ju kan inte öppet. Ja, dit
Ja, precis, där du kan gå in istället. Ja. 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 Det här är, alltså, Jag gillar Furgrow. Alltså jag tycker att Furgrow är jättemysigt. Men jag tycker det känns så väldigt trångt här mellan stallet och det här staketet och huset här. Jag hade hellre sett att de antingen gjorde det här huset mindre och puttade bort det. Men jag menar, ska det här vara värdshuset liksom, eller vad man ska säga? Ja. Och det är ju liksom, det är stort. De hade kunnat putta det. Alltså återigen i Sims. För det är det jag jämför med, för att jag har inte kodat ett spel liksom, så jag har ingen aning om hur man gör. Så Nej. Det är därför jag jämför med Sims, och jag tror att ganska många har spelat Sims. Ja. Så det är därför jag drar den jämförelsen hela tiden. Men jag hade velat putta bort allt en liten bit och ha en lite större stallplan här och ta bort lite av det här som liksom är, ja, här. För att, alltså, det känns ju verkligen som att stallet ligger intryckt rakt i en, alltså, i en by där det bor människor. Ja, alltså jag hade gärna sett att man gjorde hela Figge större åt det här hållet, eller vad man ska säga. Ja. Och sen flyttade bak stallet. Och sen så man... Så det blev en större stallplan och att stallet kom ifrån byn lite grann, så det inte ligger precis granne. Och sen att man kunde få plats med lite... Hagar och paddockar, det vi vill ha överallt. Ber om ursäkt om ni hör att jag sitter och dricker någonting hela tiden. Men jag är så himla torr i halsen så jag kan inte prata annars. Det är antingen eller, inget pratande eller att ni får höra mig slurpa. Jag försöker inte sörpla så mycket. Jag har inte hört något i alla fall. Okay. Men du är så van vid att jag sitter och gör konstiga ljudet. Det är mycket möjligt också. Nej, och samma sak i stallet, att man gör det lite mer stalligt. Alltså jag skulle verkligen vilja att hemstallen skulle ha olika färger beroende på vilket hemstall man hade valt eller så. Till exempel om du valde här, du vet, vi har pratat om det jättemånga gånger. Ja. Men om du valde här i Furgrow så skulle det liksom ha det här mer rustika stall i skogen känslan. Att det skulle se ut inne i ditt hemstall som det gör här ute. Att du har sten under och sen så trä. Ja, vad heter det? Knuttimrat tror jag det heter. Ja. Och på vingården så skulle det vara vitkalkade. Ja. Är vi färdiga här? Du går mot transporten så jag antar. Jag vet inte. Det känns som jag upprepar mig jättemycket. Men... Nej. Vart ska vi nu då? Ska vi ta Dundul eller? Kan vi göra. Nu åker vi inte i ordningen man låser upp ställen. Men det beror helt på hur man levlar också. Alltså hur man levlar sin karaktär. Vad man gör för uppdrag. Nej, men jag tänkte vi kanske kan ta Jörvikstallet sist. För där har jag mycket att säga. Ja, jag har också mycket att säga. Vi ska prata om det sen. Mm-hmm. Alltså det här... Vad var det där då? Jag drack. Ja. Har du sett... Nej, de har lagat dig. Va? Nej, det var en hafflinge här som hade sett döden baby. Han hade sett döden i vitöka. Thomas säger som så. Nej, men stackarn. Jag hoppas att de uppdaterar dem. För de ser ut som väldigt små ponnier. Jag tycker de ser ut typ som... Det här är typ så jag tänker mig att någon... Som kanske inte är så gammal eller som inte riktigt har koll på hur hästar ser ut. Det är så jag tänker att de skulle rita typ ett gotlandsruss. Ja. Om någon skulle lägga upp en bild på den här. Vi säger att om någon lägger upp en svartbit bild på den här. Och frågar mig, vad är det här för hästras? Jag hade nog inte chansat på en haffling, tror jag inte. Den är väldigt, väldigt liten. Alltså visst, de är ju inte jättestora, men den är väldigt pluttig. Här. Älskar att det finns en liten hage. Mm. Det är jättebra, plus. Förutom att de har förstört det med blått glitter då. Ja. Ja. Men jättebra med hage. Ja. Jag älskar stallplan. Det är lite så här jag tänker att brunnen i Morland borde vara. Att man, att den är mer centrerad och att det är en större stallplan liksom. Mm. Jag gillar att det är ganska öppet. Men jag saknar typ kanske en hage... Här borta också. Alltså jag tycker, alltså helt ärligt, att det är jättekonstigt att det inte finns ett stall där man kan göra stallsysslor här. Ja. Jag tycker det är jättemärkligt. Det är lite märkligt. När det är liksom det de har, faktiskt... Alltså hela tiden tills det här kom så har ju det varit liksom en grej att det ska finnas. Och sen de bara, nej, vi struttar det. Nobody's gonna know. Nej men precis, att man faktiskt slog upp ett stall också. Mm. Med stallsysslor och så vidare.
För det är jättemysigt här. Alltså jag tycker att det är mysigt. Jag har ju lite problem med att jag tycker att Dandel är väldigt mörkt. Ja. Och att det känns typ disigt hela tiden. Men annars, alltså jag tycker att det är mysigt. Har vi mer att säga om Dandel? Vad vi vill ha? Alltså det finns ju en paddock, men den är ju jättelångt bort. Ja, alltså, jag hade gärna haft någon lite närmare. Alltså eller någon liten mindre, och så hade man den som lite större paddock om man ska rida länge liksom. Men bara typ en liten trimningspaddock. Jag har en idé här nu. Nu använder vi mitt Sims-verktyg här igen. Vi tar bort det här träet, flyttar på den här lyktstolpen, flyttar staketet här. Sen drar vi transporten hit istället. Och så drar vi ut den här paddocken lite och så gör det här... Alltså här blir det inte mycket havre av det här ändå, så att det kan vi lika väl ta bort. Ja. Det kommer inte räcka till alla mina hästar ändå. Ger du dina hästar havre? Ja. Ja, mina får bara hö och morötter. Ja. Ja. Nej, vad tycker vi mer här? Så jag tycker det är mysigt, men lite mer... Men det känns lite tomt. Ja, alltså gärna lite fler hagar typ, och att det faktiskt var typ NPC-hästar som gick runt i dem. Alltså bara så det blev lite mer levande. Mm. Men annars tycker jag ändå Dundel är mysigt. Ska vi ta Redwood Point när vi ändå all typ... Alltså jag får inte åka i transporten. Så. Nej, inte jag heller. Min är bråkig. Du har bråkat så mycket i transporten så du får inte åka med. Nej. Nej men nej, jag klickar inte ens på något. Så. Kommer du åka upp alla mina shillings idag? Och anslå nya. Ja, bara arkeologa lite. Gör lite tävlingar, levla lite. Man får ganska mycket shillings för det igen. Alltså ändå. Ja. Här tycker jag den där hagen. Är du redan där nere i hagen och härjar? Här tycker jag så märkligt att man hamnar liksom här uppe och sen ska man gå ner hit. Men här är lite samma sak, att här är ju också stängt. Här är ju inte liksom ett hemstall där man kan göra stallsysslor och sådär. Nej, det är bara... Alltså... Det hade i alla fall kunnat vara öppet i så fall så att man kunde se, alltså jag vet inte. För det här känns verkligen inte som ett stall om du tittar. Alltså det är liksom... Nej, det här känns mer som en stuga. Ja. Man bor i. Det känns inte som ett stall. Nej. Det känns jättemärkligt att ha ett stall här. Ja, jag tycker också att det känns konstigt. Men det är jättemysigt. Omgivningen är jättefin. Ja. Det är bara här... själva stalldelen. Här tror jag inte jag hade ändrat så mycket på omgivningen. Nej. För att det är liksom, ja men, det är skogen. Ja. Vi har en hage som här är en ordentlig stor, hage. Så... Ja, precis. Här skulle jag ju liksom kunna släppa mina hästar. Okej, vi ska inte ljuga. Jag skulle inte kunna släppa mina hästar. Det är alldeles för mycket gräs. Men här skulle jag, på vintern när det är snö, skulle jag kunna tänka mig att släppa mina riktiga hästar här. För här är liksom, okej, jag hade väl velat rensa lite rötter och alltså så här finkursera lite. Men alltså om vi tänker bara storleken och terrängen liksom. Ja. Nej, så och jag gillar det här att man, ja men typ man kan väl mocka i hagen här va? Det kan du kan ju ställa sig här och mata hästarna och ge dem vatten och så. Det tycker jag är jättemysigt. Ja, det tycker jag är jättebra. Det är väl mer bara att jag vill ha ett stalligare stall. Mm, precis. Även om det är mitt i skogen liksom. Ja. Men det är ju ändå, det här är ju ändå uppbyggda platser liksom. Det är ju en gjuten platta här. Ja. Då är det inte så, då hade det inte varit så konstigt att bygga ett stall också liksom. Nej, det tycker jag inte. Nej, men jag tycker det här är väldigt mysigt, för det här känns väldigt skogigt. Här vill jag faktiskt inte slänga in en paddock. Nej, inte jag heller, för det... att det här passar det som det är utan paddock liksom. Just för att det är mer med skogstema liksom. Ja. Ett litet mysigt stall där man bara rider man ut och har det mysigt. Rider på långtur och så pausar man här typ. Ja. Släpp resten i den stora hagen. Är det något mer du vill ta upp här? Alltså jag tycker att det här stallet är mysigt. Jag tycker det är... Ska vi till Svanstoppsbyn? I guess. Ja. Hatet kommer redan. Nej, jag tycker inte att de har gjort ett dåligt jobb med det. Jag tycker bara att det inte passar in i spelet. Det är det jag har sådana problem med. Ja. Inte jobbet de har lagt ner på det. Inte hur det ser ut, utan jag tycker inte att det passar in. Nej, men precis. Och det här är ju också, det är ju bara en liten stuga. Ja, det är inte ens ett stall. Alltså om någon hade frågat mig, vad tror du att det här är? Nu sitter det ju typ hästskor på dörren. Ja, eller, nej, det är inte alls hästskor. Det var bara som det ser ut. För att glittret var... alltså det här förbannade glittret. Jag är så trött på det. Jag vill inte se det.
Hade någon frågat mig vad det här är, jag hade liksom bara, det är väl något förråd av något slag eller typ ett hus, jag vet inte. Alltså det är det ju fönster, men det är jättemycket. Alltså man ska inte ha sådana här buskar och växter så nära in på husgrunden, har jag lärt mig efter mina år som husägare. Det är inte bra. Alltså det är jättemysigt. Det är jättefint och jättevälgjort. Vad gör du då? Men jag tycker inte att det ger någon stallkänsla överhuvudtaget. Och nej. Här, alltså det är bara, jag tycker bara att det är jättemärkligt. Och det är liksom bara en liten plan och sen går det liksom rakt ut för ett stup. Och här är inte sen, ens en brunn utan en stubbe med vatten i. Alltså, sen kommer man till hela hästfolket. Och, nej. Jag tycker att vi kan bara ta bort det här. Jag vill inte ens... Ja. Nej, det, jag tycker inte det räknas som stallens. Nej, ah! Det får inte vara med. Vi delitar. Japp. Vart ska vi nu då, Olivia? Ska vi ta... Gård? Ja, jag tänkte Sydhoven. Men vill du ta gårdstallet först? Ja. Okej, då åker vi dit. Nu har vi väl hoppat jättekonstigt, eller? Det kanske vi inte har ändå. Vi har följt kartan, men i mitt huvud så var det, jag var så inställd på vilka platser man låser upp efter varandra. Nej, eller förstår du vad jag menar? Till spejmästern. Aj, ja. Jag är här själv. Åh, fin outfit. Jättefint. Jag ser den fina outfiten. Du får inte titta för du är på fel ställe. Mycket fint. Toski. Men titta vad fin. Vänta, jag har laddat. Det var Signe jag menade. Eller det är typ bara Signe som står där. Men det var Signes outfit jag menade. Jättefin. Jag skulle säga att jag tycker om upplägget på det här stället. Ja, efter de uppdaterade här så jag gillar att det är en hage. Jag gillar att vi har en paddock. Jag tycker kanske stallet. Inte riktigt om det här. Att det står en fruktförsäljare eller vad man ska säga här. Nej, den hade jag den fått bestämma så hade den varit här där det är en picknickbänk istället och så flyttat. Den hade kunnat stå längs med kortsidan här på huset. Ja. Och så hade bänken kunnat stå lite längre bort. Det... Nej, och sen så bara men lite större stall. Ja. Alltså lite bredare på vidden. Men liksom. Här, Starstip, så här gör man inte. Usch. Är du vid bommarna? Ja, är vid bommarna. Så här gör man inte. Och den här halmen, eller vad det nu är, om det är hö så är det typ ännu värre. Om ni tänkte att hästarna ska äta det här. För det första ligger det rakt på marken. Och för det andra så är det inte täckt överhuvudtaget. Det kommer mögla. Och vi är precis vid havet. Det måste ju vara fuktigt här. Ja. Det kommer mögla. Ska hästarna äta mögelmat? Här tycker jag att det är lite trångt med brunnen, brevlådan och resultattavlorna, eller vad man ska säga, alltså där man tar tävlingarna. Så här hade jag nog gärna, jag hade nog flyttat brunnen tror jag, kanske typ hit bort där det står en stackars häst utanför stallet som inte får vara med och leka i stallet. Jag hade nog velat ställa brunnen här tror jag istället och flyttat det här trädet lite längre bort för att det känns som att det ligger mitt i. Men annars gillar jag upplägget. Ja, alltså jag tycker om det. Det är bara så här små saker. Så som om jag hade designat det så hade jag flyttat på vissa grejer. Ja, att man pillar lite. Ja, pillar lite. Sen är det ju det här som i alla paddockar. Alltså, eller att inte alla. Att det är rundade hörn. Ja, det är också. Men det här. Ja, här kan de bara... När tjockisputte går ut här och äter gräs. Tjockisputte. Jag har en specifik häst in mind. Eller en ponny. Och han hette Putte. Okay. Och han var tjock och han drog alltid iväg för att äta gräs så fort hans lilla ryttare inte kunde sätta emot. Han bara drog och bara njam. Han var en hungrig ponny. Ja. Nej men alltså jag tycker väldigt mycket om det här stället. Det är inte mycket jag skulle vilja ändra på här. Nej. Det är men faktiskt... bara lite små saker bara. Nej men jag tycker om det väldigt mycket. Jag tycker att det mesta är liksom... Ja. Det ligger bra och det... Ja, allt är bra placerat typ. Det är bara lite grejer att ändra på. Vart ska vi nu? Ska vi ta Sydhoven då? Sydhoven. Och sen så kan vi ta New Hillcrest och... Ja. Varför kan jag inte alfabetet igen? Där, Sydhovens gård. A, B, C. Hör du? Det är alltid så att jag bläddrar, men det är likadant. Jag letar ju efter Veildale istället för byn Veildale, till exempel. Jag ska att trejan har gått och lagt sig här. Alltså det här,
Jag bodde ju på Sydomen då när vi hade, när solen hade sitt fall här. Eller vi hade våra stugor. Jag bodde här en dag, sen ledsnade jag för att det var så långt till transporten. Det är så långt till transporten! Och sen så påpekade jag det. Jag vet inte om det var en video eller på Instagram, men jag fick i alla fall en kommentar. Bara, alltså vadå, transporten är precis utanför stallet. Jag bara, vad har jag missat? Har du någon egen transport? För mig är den jättelångt bort. Och jag är lat. Jag orkar inte springa ända dit bort hela tiden. Det är jättelångt. Här hade jag önskat att det var öppet. Och det här känns jättekonstigt att ha som ingång till ett stall. För här är ju hemstallet. Här spokar någon häst och sen så slår den i karleden och så får den ett öppet sår. Ja, eller att de trampar av sig skorna när de ska upp här. Ja. Nej, men jag hade velat öppna upp här som man faktiskt såg in i stallet. Ja, alltså det är liksom lite det jag vill ha. Och så sopa här. Vem är det som tycker att det ser snyggt ut när man har så här drisslat lite halm här och var? Varför är det en grej i spelet? Jag tycker att det ser så ovårdat ut. Jag blir så arg. Ja, och jag menar, det är ju ett sånt stort område så vi har ju faktiskt råd med en till. Ja, och det här är alltså inte bra för husgrunden. Jag tar det och jag är här borta. om vi ändå ska ha rabatter precis intill på huset, varför kan de inte plantera något i dem då? Nu ser det här ut som typ någon gödselränna eller något. Det var taskiga. Men alltså det hade sett mysigare ut tycker jag om det hade varit lite blommor och så i. Ja. Om de nu ändå ska ha rabatter precis därpå. Nej, och varför fler det här? Dagar. Varför är det så här liksom? Ja. Här var jag uppe och körde med min bil när det var car stable. Det var så roligt. Här vet jag att jag fastnade som bara den när jag gjorde uppdragen här. Mm. Nej, men fler hagar, för att det här, alltså visst. Det är ju en paddock, men det känns inte, här skulle man inte vilja släppa sin häst, liksom. Är den lite tråkig och lite liten? Det skulle kunna vara hagar, typ hela det här området här innan själva heden börjar, eller man ska säga. Ja, här har vi ju jättemycket plats för hagar. Och vi ska inte förstöra rabatterna, för det tycker jag ändå är lite mysigt här. Ja. Säger hon och springer rakt i majsfältet. nej, men jag skulle vilja ha lite mer. Men här är också lite mer hästigt typ. Det här känns inte så hästvänligt. Nej. Då ska det ändå vara en räddningsranch. Hej, hej. Ja, och det är lite det. Vart är alla sjukhagar om det är en räddningsranch liksom. För att har du en sjukhäst, då släpper du den inte i en sån här stor. Nej. Hage. Nej. Eller det beror ju på vad den är för sjuk. Men den inte ska hålla på och härja i alla fall. Nej, sen kan de härja i små sjukhagar. Här måste jag säga att det här tycker jag om placeringen på brunnen. Jag tycker den ligger bra här. Den är very good. Alltså det enda jag kan tänka på när jag ser det här, alltså jag är ju en sån tjockis, men det enda jag kan tänka på när jag ser det här är såna här stora förpackningar med glass. Alltså min styrpappa eller bonuspappa eller vad man nu ska säga, han köpte alltid såna. Sådana här som var typ, jag vet inte hur mycket det är i. Ja, men stora lådor liksom. Ja, och så var de liksom så här avlånga och typ rundade i hörnen. Ja. Oh. Det är det enda jag kan tänka på när jag ser det här. Jag är sugen på glass. Han köpte någon så här typ som var mint. Och så var det någon choklad i. Men alltså det var mint mestadels. Jag älskar mintglass. Det är gott. Ah. Jag är sugen på glass nu. Nej, men ja, men som sagt, testifiera lite. Mm. Göra, ja men alltså typ, ha inspiration från ett ställe som en alltså, riktig typ, räddningsranch. Ja, eller en veterinärklinik eller vad som helst liksom, bara för att få in lite mer saker. Vi skulle behöva en plan. Okej, det är väl typ, nej det är det inte. Vi skulle behöva en sträcka där man kan prova upp med hästen. Precis. Det som kan du titta om korall. Känns halt här nu. Ja. Kolla om han är oren. Tänk om man kunde trava med hästen när man håller i den. Ja. Jag tycker att han är lite stel där i vänster bak. Jag tänkte precis säga det. Vänster bak ser lite... Ja. Hänger inte riktigt med där, va? Oj, oj, oj. Nej, känns... Nej, han skakar på huvudet. Han vill inte. Nej. Vi kan trava på sträckan här. Alltså jätteledsamt. Vart ska vi nu då? Och så måste vi springa skitlångt till transporten. Ja, men ska vi ta New Hillcrest då? Mm. Nej.
Och just det, det är den här som är så dum också. Man får inte alltid åka. Den är jättebråkig, New Hillcrest-stallet. Det hade varit kul om man fick upp en laddningsbild på stallet man åker till. Ja, men det tror jag är för mycket jobb. Ja, ja, men alltså, det är ingenting jag skulle kräva, men det hade varit lite roligt. Jag tänker säga så här, jag är lite elak, men jag hatar nu Hillcrest-stallet. Nej, men va? Ja, men jag tycker det är så tråkigt, det är så grått, det är liksom... Ja, det är inte särskilt... ...valplacerat. Mm. Det är liksom, det finns ingenting här. Du har bara en strand med vatten och en bro, och sen har du en liten sketen hage här bak. Jag skulle precis säga att jag tycker om hagen. Jag gillar den. Jag vet inte om det är så. Jag tror att det fortfarande sitter kvar att jag var så himla glad när det kom en hage. Och den är hel utöver att det är öppet här då, men ja. Alltså, man kunde stå härifrån och filma, då såg det ut som en häst. Oj då, oj. Ja, han stannade. Ursäkta, du kan gå nu. Varsågod. Ja, så, tack. Du är ju rädd. Ja, så. Man kunde stå här och filma, då såg det ut som att häst gick i en hage. Det fanns inte så många hager i spelet, okej? Okay? Nej, men här känns det känns som att det är ganska rörigt och typ utslängt saker runt om stallet, ja. Liksom. Och när ska den här butiken öppna? Den har ju varit stängd sen... Och det där är ju förenat med livsfara där uppe. Någon kommer få den där höbalen i huvudet. Ja. De där är svintunga. Här är det liksom... Varför är det en vattenslang här som man inte kan ta vatten ur? De hade kunnat ha det istället för en brunn. Ja! Jag gillar inte alls nu. Nej. Och varför är det stängt här för hästarna? Varför kan de inte få titta ut? Ja. Det är så väldigt... Jag vet inte, stallen är så mörka. Och så halm överallt. Jag vill bara soppa. Ja, men jag vi kan ha liksom... en uppdatering, Star Stable. En onsdagsuppdatering kan vara att vi bara får soppa överallt i hela spelet. Och vill man fortfarande ha det grisigt, då kan man låta bli att soppa. Men om man vill ha ordning och reda så kan man få soppa. Nej, jag vet inte. Alltså, jag tycker om hagen här bakom. Men jag tycker inte att det känns särskilt... Alltså jag får ingen stallkänsla av det här. Nej. Jag tycker det känns lite tråkigt faktiskt. Och sen är det väl lite mysigt att vattnet är precis här vid sidan. Men jag har stängt av mina reflektioner. Insåg jag precis. Men alltså jag hade tyckt det var mysigare om... Jag har knappt kollat på hur det ser ut här. Så. Ja. Det är väldigt blått vatten här också. Nej, alltså jag vet inte. Ingen hästkänsla överhuvudtaget, nej. Tycker inte jag. Och jag tror att jag hade tyckt bättre om det var... Alltså, om det inte var vatten här så hade det kunnat vara hagar här borta och så kunde vattnet typ börja här borta vid färjeläget som inte är ett färjeläge. Ja. Jättemärkligt det också. Jag trodde jag var jättekorkad för jag bara, jag får inte låsa upp färjeläget i... Nej. I New Hillcrest liksom. Och så bara... Oh, dang. Nej. Det är lite tråkigt. Nej, så jag... Nej, men jag tänker att vattnet hade kunnat sluta typ här vid bron kanske. Och så kunde det vara mer typ hagar och någon paddock här. Nej, alltså jag hade nog inte valt att flytta hit för att jag tycker att det är fint. Tror jag ju inte. Nej. Vad har vi kvar? Är du på väg mot transporten nu? Vill du bara åka härifrån? Ja. Nej, nu var jag tass. Ja. Vad har vi kvar? Vi har väl bara Jorvikstallet kvar, va? Som man kan bo i. Jag vet inte. Nej, ranchen har vi inte varit på. Den glömde vi. Ja, just det. Vi åker till ranchen. Där känner jag. Alltså här... Jag har inte åkt färdigt än. Nej, det har inte jag heller. Du bara babblar ändå. Ja. Men jag skulle nog säga att här har inte jag så mycket att tillägga. Nej. Älskar att det är en paddock där. Jag hade velat att det var lite mer stalligt typ, att det var öppet. Ja. Men jag gillar det här med timret och så. Alltså det känns så här väldigt, jag vet inte, amerikansk västernstall väl... typ. Ja, det är väl mer att stallet... Det hade varit lite högre, lite större. Det är väldigt litet. Ja, det är väl just det att stallet inte ser ut som ett stall riktigt. Nej. Men utöver det så tycker jag det är bra. Jag älskar det här området. Alltså med uteboxarna. Ja. Och de här minihagarna. Mm. Förutom det blåa glittret överallt och som förstör allt. Ja. Jag önskar att det försvann när man dolde gränssnittet.
Jag tycker att det förstör så mycket. En liten rund korall här. Sen har vi veterinären är det också. Ja, men lite sjukboxar, en liten uppbindningsplats. Mm. Jag tycker, nej, jag tycker det är jättebra. Det är väldigt hästigt på ranchen. Det är me like. Det känns som ett riktigt stall ändå. Förutom att just stallet inte riktigt ser ut som ett stall. Men ja. Utöver det, bra jobbat. Nej, jag fick inte tag i panten. Jag måste ta all pant. Jag måste städa Jorvik, det är mitt kall. Jag tycker om hur försäljningsstallet ser ut här också. Ja, det är jätte. Jag gillar att det faktiskt är en tak över. Jag hade velat att hästarna fick lite spån eller någonting att stå på bara. Ja. Men annars så... Fast de är ju fria att gå när de vill, antar jag. För det är ju inte stängt. Nej. Och sen, ja men... Arenan här, den tycker jag om jättemycket också. Ja. Just nu så är det ju grejer som står här som inte ska vara här. Men utöver det liksom. Den har utöver bra det. Size, den är stor. Jag gillar att den är plan. Lite lättare här. Ja. Kan man sitta på läktaren? Det kan man inte, va? Upp! Vad gör du? Varför är du vild? Jag tror inte det går att sitta här. Även om du kunde sitta här så skulle du ju inte se något för staketet. Jo då. Det man ligger får... ju dyner här. Varför kan vi inte bara få sitta på dem? Nej, går inte att sitta här. Men alltså, jag tänker om man... I alla fall om man hukar sig. Och så ställer du dig rakt framför. Man ser inte så jättemycket här. För att det är ju liksom staket. Jag hade velat att de var lite högre då. Kanske läktarna. Ja. Så att man såg lite bättre. Och att man kunde sitta på dem. Men alltså utöver det så är det... Mm. Nej, men jag gillar ranchen. Så jag tycker om den jättemycket. Så här hade inte jag velat ändra på så jättemycket. Det kanske... Nej. Ja, men stallet då. Ja, men, ja, precis, själva stallet. Vi måste kolla, alltså fundera på om det finns andra ställen som vi inte har varit på. Det är det, vi har missat tre stycken. Ja, och i säkert. Jag missade mitt favoritställe. Men jag kan inte komma på något annat ställe där man kan ha hemstall som vi har missat. Nej, jag tror inte det. Ska vi åka till Jorvikstallet nu då? Är det dags? Förbered er för rant av Olivia. Jag hör hur du sitter och laddar där uppe nu. Nej. Gillar att det är hagar här och att det faktiskt är NPC-hästar. Gillar försäljningsstallet här, det är väldigt prittigt. Du går bara runt och säger allt du tycker är fint nu för att släta över att du kommer hata på allt annat nu, eller hur? Kanske. Jag känner dig, hörru du. nej, men jag tycker om försäljningsstallen också. Tycker de är mysiga. De jag har ju faktiskt lite spån här. Eller nej, lite halm. Ja, men jag tycker det är fint med ja, men den här, jag antar det är rose, men rosrabatten ja. Liksom. Det är fint. Jag tycker om hur man går in här i alla fall. Ja. Alltså det är en väldigt pumpig entré. Det är väl liksom bara att det skulle behöva uppdateras i texturen liksom. Mm. Nej, men det här stället känns verkligen som att det behöver en uppdatering överlag. För men, det ska liksom vara största stallet liksom. Alltså, och det för det är här jag tänker att typ alla tävlingsmänniskor ska bo i Jorvik liksom. Ja, men här har man sin tävlingshäst. Här tränar man stenhårt. Mm. Här är man liksom, här satsar man på ridningen liksom. Ja, men typ hoppning, dressyr liksom. Mm. Tänker jag. Och så har man ett fjuttigt stall som det knappt får plats några hästar i. Mm. Varför inte göra det här megastort? Alltså, ja, alltså megastort. Att det faktiskt ser ut som ett stort och liksom grand, förstår du hur jag stall. Ja. Varför har vi inte ett ridhus typ här? Ja, det här har sån potential för att vara ett ridhus. Jag har tänkt på det så många gånger. Och här tycker jag, alltså helt ärligt, jag tycker det är jättekonstigt att det bara är ett stup här. Alltså här är jag ute och rider på Chance och så snubblar han. Ah, vad händer då? Nej, vi åker ner i vattnet och dör! Alltså, det är därför det är så mycket spöken på här omkring.
Och så skrattar vi, vad hemska vi är. Men jag hade velat ha ett staket där. Det hade känts säkrare för sådana som mig. Ja, alltså, vad är all den här veden till? Vad är det i säckarna? Kan vi bara, alltså, Stein? Kan du städa lite här? Men alltså, typ, göra den här byggnaden längre. Göra ett ordentligt ridhus. Men alltså, de behöver inte göra det så mycket större. Utan det kan ju vara typ som... Alltså när du kommer in typ i klubbhus. Alltså att det blir helt annat på insidan. Jag tänker att det ser bättre ut. Ja, ja, ja. Men, Och sen här att man kan göra en större paddock. Jag har tappat dig. Ja, du är bakom mig. Ja. Fast det är lite märkligt att ha en paddock utanför ridhuset. Jag hade nog hellre haft en ordentlig fin gårdsplan, tror jag. Om vi säger att det här skulle vara ett ridhus, då hade jag nog hellre haft... Jag vet inte. Alltså inte att den skulle ligga precis utanför. Jag hade velat ha den typ i mitten här. Ja, alternativt att det här... Jag vet inte, skulle vara hagar. Ja. Att man kan göra små hagar av det här. Att det är ett större stall. Gillar ändå att man får rida ner till arenan. Mm. Eller vad man ska säga. Mm. Hela det upplägget är jättebra. Det är väldigt brant här bara. Ja, men sen jag hade ju gärna sett att arenan var lite mer inramad och inte bara massa hål. Ja, jag hade velat att man skulle kunna ha dressyrarenan här jämt. Ja. Så som det är när det är öppet hus. Att det skulle sitta någon tavla eller någonting här borta. Ja. Den är väldigt oproportionell den här. Ja, men att man typ kan dela av den också. Ja. Att man har en del som är dressyrdelen. För helt ärligt, om man rider typ här i mitten så har man ju typ två stycken stora ridbanor. Så har man en dressyrdel och en hoppdel. Mm. Och sen så kan man rensa så man använder hela arenan när man har en stor tävling på G. Mm. Och jag hade gärna sett att det var typ en till paddock som man kunde använda som typ framridningspaddock. Mm. Varför kan man inte sitta på läktaren? Ja, det är också jättemärkligt. Jättekonstigt. Alltså den är liksom, den har ju funnits här ett bra tag nu. Ja. Men jag vet inte, alltså det känns som att Djurvikstallet inte riktigt har fått riktigt rättvisa, tycker inte jag. Nej, för att det man har läst i typ böckerna och i de gamla spelen. Ja, så var ju liksom Jorvikstallet var ju liksom the place. Det är här det händer, så att säga. Ja, det är väl här ödesrytten har sina hästar, det är här de rider, det ska vara liksom som en stor ridskola-ish. Och så får man det här. Som ser ut som ett litet... Jag vet inte. Nej, jag hade också velat att det skulle vara lite pampigare typ. Ja. Det behöver inte vara snobbigt, men bara att det är liksom lite mer umf i det. Men lite mer wow, amazing. Typ när man kommer till det... Oj, jag råkar trycka på mellanslag. När man kommer till det första gången och... Ja, men så här, wow, vad coolt det är. Och nu är det lite så här... Jaha. Ja. Nej, men alltså det skulle behöva lite mer... pondus. Hela stället. Ja. Det hade jag tyckt om. Jag vill bara upp på den där typ balkongen som är här uppe ovanför det här. Ovanför där man går in till hemstallet här. Ja. Jag vill vara där uppe. Jag vet inte vad jag skulle göra, men det är bara så här. Ja. Nej. Nej, men jag skulle vilja göra om lite här så att det blir lite mer. Ja, men ja. Maffigare stall. Jag tänker typ Flyinge, Strömsholm-aktigt. Mm. Liksom, att man, det där när man kommer till Flyinge eller Strömsholm så ser man ju att det är stora hästcenter. Mm. Liksom. Ja. Nej, jag tror att vi har gått igenom alla nu, va? Jag tror inte vi har missat någon. Ni får jättegärna skriva vad ni hade velat, om ni håller med oss eller om ni hade velat göra något annorlunda eller om ni tycker att alla stall är bra precis som de är. Ni får jättegärna berätta. Men tack Olivia för att du var med. Tack för att jag får vara med och komma tillbaka. Ja, och tack för att du har tittat. Hoppas du får en jättebra dag. Hej då! Hej då!